Ja, men när det blir läskigt sen, då måste vi ha tydliga, raka kommandon. Ja. Och om det går åt helvete att växellådan pajar och vi börjar rulla bakåt och bromsarna slutar ta. Ja. Då är det liksom... Då är det styrningen du har att jobba med. Ja. Då får du styra in oss i en bergssida fort. På riktigt alltså, eller ner i diket liksom. Ja. Fy fan, de här bromsarna här, jag litar inte på dem. Använd dem så lite som möjligt innan vi kommer till dödens väg. Nej, men vad fan? Nej, vänta, är det här vägen? Nej, vänta, vänta, vänta. Sablar. Åh, oh, shit. Och då är vi på dödens väg, officiellt. Fy fan, jag hade hört talas om den här vägen för så jävla många år sedan. Och nu är vi här. Vad lyckliga. Fy fan, vad nice det här är. Åh, oh, vilken dålig väg. Det här är en jättedålig idé. I den här bilen också. Ja, jag vet. Som inte har några bromsar. Ja, men det är så dålig idé, hela idén att köra här. Oh. Är det någon som vill gå ut och kissa? Nej, kör bara. Jag stå inte här för länge, för helvete. Försök hålla en fart. Så kanske vi kan överleva det här. Fan, vad du kör fort då! Ta det lugnt! Oh, fy fan, det är skitläskigt. Kör inte ut för långt till höger här nu. Nej, jag ser ju inget. Ja, Mackan, titta inte ner till vänster, det är mitt tips. Satan, vad högt det är ner där. Okej, okej, kör inte för långt ut, för då dör vi. Då dör vi. Kör du för långt ut så dör vi. Åh fan, du ser ingenting nu väl? Nej. Imman! Vänta. Vad fan? Men kan det sluta vara så jävla immigt på rutan? Åh, jävla bra jag såg. Gör det där oftare. Ingen får ju titta in i den bilen. De kommer ju tro att vi har suttit och tokmasturberat. Det är en massa små rosa papperstussar i hela bilen. Kuken, håll höger! Ja, ja. Jävlar! Djävulen! Nu hade ju vägen rasat ner! Fuck, vad jävla läskigt! Jag ser ju ingenting, det är det som är problemet. Fy fan, vad läskigt! Det var ju bara vägen när det rasat. Och där framme rasat också. Håll höger här nu, håll höger här nu. Fy fan, vad smalt. Jag ser inget. Håll till höger. Och inte för långt, för då åker ni i diket här på höger sida. Qigong! Vad jävla högt det! Oh, men här då? Jag är så jävla beredd att hoppa ut på min sida. Men vad fan, du har ju rätt sida. Om jag hoppar ut hoppar jag rakt ner. Ja. Kör inte guppigt nu. Kör mjukt. Där körde vi på en kille som låg på vägen. Hur ser det ut? Han är där framme vid motorn och lossnat, tror jag. Okej. Okay. Kan öppna huven bara en gång? Kan du stänga av vindrutetorkarna? Har du fått en sten på, eller all den leran och det? Ja. Har det ryckts loss där vid grenröret? Okej. Okay. Det är bara köra då. Ja, vi kan ju inte göra någonting. Nej. Åt det nu på dödens väg ändå. Antingen så dör vi eller så pajar vi bilen. Är det de två alternativen vi har? Kolla, här är någon som har dött. Kolla här, det här korset. Här har det någon buss kört rakt ut. Och här, håll högt. Åh, fy fan. Så jag får hallisar av att det kommer lastbilar i full kareta runt öre i hörna här nu. Ja, men det är en sån co-driver jag vill ha. Som har hallisar. Vad jävlar du. Där! Satan. Hörru, ja, men vi kan inte stanna här. Nej, du måste köra, du måste köra. Ja, men försiktigt. Kör försiktigt. Mjukt. Ja, det är... Nej, men kör mjukt. Det var ett kors där också, här är ett till kors. Och jag är så jävla beredd att hoppa ut. Stanna till här, vi måste ta en paus. Fy fan, det är... Jag förstår varför den heter dödens väg den här. Jag trodde inte att det skulle vara så läskigt faktiskt. Vi åker vidare. Fy fan, vad... jag har kramp i magen alltså. Jag sitter och spänner mig hela tiden. Jag har kommit förbi den här punkten där man är rädd. Men nu njuter jag bara. Nu tycker jag att det är så jävla mysigt bara och roligt. Puente Diablo. Det låter trevligt. Okej, okay. Dödsbron. Åh, fy fan. Fy fan, vad mysigt. Kolla ut där. Vad jävla läckert! Aj, nu bråkar du! Vattenfall! Lugn nu! Akta, nu kommer det smälla överallt! Kör sakta! Nu kan du köra lite snabbare, precis under vattenfallet här. Kan du köra lite snabbare? Fy fan, vad blått det har varit där! Satan!
Kolla vattenfallen. Ja, det är vattenfall överallt. Det känns så jävla bra att vi gör det här när det spöregnar, tycker jag. Alla andra filmer man har sett från den här dödens väg, då är det ju bara sol och torrt och damm, eller hur? Ja, men man ska köra dödens väg med igen immad ruta, ja. Spöregn, ja. Och dimma. Ja. Så man knappt ser handen framför sig. Exakt, det är då man kör dödens väg. Bälten. Folk som har bälten på dödens väg. Det är som att typ... Ja, teckna en försäkring precis innan man dör. Meningslöst, eller hur? Ja, det är i och för sig ganska bra gjort. Ja, för de anhöriga, ja. Det är ju samma sak med bälten. Fan, är vägen avstängd, eller? Fan, har de stängt fan, av? Fan, måste vi åka tillbaks? Ser du den här vattenrenilen här? Det är den som har runnit ner här. Åh, helvete! Vi får inte ha motorn igång om vi ska åka över. Men fan, man vill ju gasa förbi det bara. Är du så dum i huvudet att du vill ha hög fart förbi här? Du måste ju ha så lite vibrationer som möjligt. Ja, nu kommer oskovädret. Måste vi vända? Fy fan vad dåligt om vi måste åka tillbaka hela vägen. Alltså. Då har vi att göra det. Jag vill inte det. Jag vill vi nästan nere nu. Jag vet inte ens om vi har soppat till att åka tillbaka hela resten av vägen. Plus jag vet inte om vi har ett avgasrör som kommer. Ärligt, då är det uppförsbacke hela vägen. Men om de säger nej. Ja. Då måste vi vända och åka hela vägen tillbaka. Och då måste vi åka förbi stället där grenröret lossnar. Och den där lerhögen. What do you think, Pepe? No, don't want to risk it. Okay, then we go back then. Okay. Ja, då åker vi tillbaka då. Innan åskvädret kommer. Ja, det är ju typ redan här. Jo, men jag menar innan det riktiga dunderåskvädret kommer så att allt annat också ramlar ner. Åh, vad tråkigt! Men det är därför det heter dödens väg. För att man måste välja så här. Vill du dö? Det är valet ställs man för en gång i halvtimmen ungefär på dödens väg. Eller vill du åka lite annorlunda? Ja, det är vackert här. Det är tur det i alla fall. Annars hade jag skitit på mig av ilska. Ja, nu får vi försöka ta oss tillbaka till civilisationen innan något går åt helvete på riktigt här. Ja, vi som nästan hade klarat det. Tryck den upp avgasröret igen? Ja. Den går ju bra som helst nu. Hör du vad tyst den går? Ja, ja. Det är lagat. Ja. Bilen är lagad. Vi är snart uppe på toppen. Vi kommer klara det. Här är toppen. Vi klarar det. Vi klarar det. Pass! Fy fan vad gött! Civilisation! Asfalt! Hundar som nafsar efter ens hälsenor. Hur klarar du, Mackan? Alltså, köra dödens väg en gång. Det är ju ingen gång. Det är bättre att köra den fram och tillbaks. Ja, vilket jävla äventyrsdag det här har varit. Alltså. Helt sinnessjukt. Bilen har tyckt också att det var lite äventyr. Han har fått jävla massa stryk idag, så jag vet inte riktigt vad det är för skick på den just nu. Men vi ska försöka ta oss tillbaks till La Paz nu så fort som möjligt. Nu kör vi. Okej. Okay. Försök använda så många cylindrar som det finns nu på bilen. Ja, jag tror det bara är två kvar. Ja, jag tror faktiskt också det. Men det låter väldigt tufft.